Nu ska vi dela ut priset till årets köksredskap. Och den som ska dela ut det är disktrasan! Tack så mycket. Och de nominerade är Visp, Osthyvel, Slickepott och Brödkavel. Och vinnaren är Slickepott! Tack så mycket! Det här är allt vi drömt om! Woho! Slickepott! Här borta! Hej! Slickepott! Slickepott! Och här kommer kvällens huvudgäst. Årets köksredskap. Slickepott! Shit, vad jag älskar att festa och supa!